What are you doing in Thailand? I'm here to see my father. You know, Farang's come to Thailand for two reasons. To sunbathe or to hide. What did you do in Sweden that was so bad that you couldn't stay? Kan du inte bara svara? Varför drog du? Jag var tvungen att sticka, okej? Okay? Jag vet att du ångrar att du kom hit. Men jag är i alla fall väldigt glad för att du kom. Farang, succéserien från C More med Ola Rapace, premiär 23 augusti i TV4.